Eller vi backar så vi får mer avstånd. Eller lika bra köra det här racet. Det var ju klart. Innan det är för mig. Han får köra mer till höger. Jag har 9-6. Ja, det kan jag. Det är 9-6 karriär 2. Karriär 4. Ja, just det. Ja, det tar vi. Det här är fan mer chans. Fan, det här var ju mer chans. Det är jag som... Står på rec nu. Jag vet inte. Åh, ensam, vi har något kul att filma med vi. Ja, då har vi... Då kör vi till herrgården. Kör efter alla andra. Okej. Okay. Då kollar du på herrgården kan vi göra. Har du någon adress så är det din avgift. Kör förbi Uno X-macken som ligger till vänster. Okej. Stora plån i blod du hittar det. Det som är viktigt att liksom, man alltid har två kameror. Jag har ju två såna här HD-kameror. Mm. Så vi kommer inte få ihop allt material annars. Så det är inte någon som kommer digitalisera och mejla till mig direkt. Liksom. Nej, det blir en jäkla massa folk som har kameror och som kan få ihop allting och veta vad som är vad. Nej. Jag får betona det när vi kommer fram och säga att... det vore bra om man kunde mejla till mig eller... länken till GT-gård, jag drog upp den i förrgår bara. Den länkar ju till threadet på hem från båd för eventet. Mm. Och så får man klicka dit lite enklare.